I den här uppgiften då så ska jag se hur länge som koncentrationen är över 75,6 mikrogram per milliliter. Så det jag får göra här, det är det att jag har ju redan ritat kurvan för funktionen. Om jag då ritar en ny funktion då, en ny linje eller kurva då, som visar koncentrationen 75,6 mikrogram per milliliter, så kan jag ju då räkna ut då. Då kommer jag få två stycken punkter så här. Och då kan jag räkna ut hur lång tid det är. Så jag tar och skriver så här. Jag skriver y lika med 75,6. Sådär. Och då får jag en horisontell linje där. Så nu vill jag få fram den där skärningspunkten och den där skärningspunkten. Så då trycker jag på den här knappen och så går jag ner skärningspunkt mellan två objekt. Sådär. Och så sen om jag trycker den och den, så får jag den där punkten till att börja med. Så kan vi se, jag skriver upp den här. X1 är ungefär 0,48. Och så vill jag få fram den där, så kan jag göra om samma sak igen. Skärningspunkt mellan två objekt. Jag trycker den och den. Så får jag den där punkten C. Och den händer efter 5,09. Så nu tar jag då och räknar ut skillnaden här. 5,09 minus 0,48. Och då blir det ungefär 4,61. Så 5,09 minus 0,48 är lika med 5. Vad blir det? 4,61. Nu håller jag på att skriva helt galet. 4,61. Så svar. Koncentrationen. Ligger över 75,6 mikrogram per milliliter i 4,6 timmar. Sådär.